Och vad gäller det här med att lagstifta om att arbetsgivaren ska släppa iväg sjuksköterskor eller ska ha ansvaret för att släppa iväg sjuksköterskor på specialistutbildning? Ja. Ja, en statlig reglering. Om det är lagstiftning eller om man kan reglera det på andra sätt, det kan väl någon jurist reda ut. Men principen att staten ska reglera detta, yes. Mm. Kan Miljöpartiet tänka sig lagstifta om att arbetsgivarna måste släppa iväg sjuksköterskorna på specialistsjuksköterskeutbildning? Alltså, ja. Ja. Ja, på det. Ja. Det tycker jag, för att jag tror att det är grundläggande för att klara förutsättningarna för specialistutbildningen framåt. Nej, jag tror inte på lagstiftning i första reset. Jag ska säga nu en kort mening, men däremot tvingande villkor för landstingen. Tvingande villkor för landstingen? När man går ut med pengar. Det ska följas upp. Det ska inte vara så att man får pengar som sedan används till administratörer. Då har man hamnat på fel sida. Jag är lite tveksam till det. Å ena sidan. Kanske att hitta någon annan typ av modell än lagstiftning i sådana fall. Men du ser att det behövs? Ja, jag ser ju att det behövs. Att man behöver få förutsättningar att göra detta. Mm. Sen så är det klart att det måste också finnas en balans mellan det och det lagstadgade kravet att erbjuda medborgarna en hälso- och sjukvård. Absolut. Mm. Så det där är... Ja. Det lagstiftar du funderar på? Ja, det lagstiftar jag funderar väldigt mycket på. Så där måste jag nog tyvärr säga nej. Därför att jag ser att i den enskilda verksamheten skulle det kunna få förödande konsekvenser. Ja, vi vill att staten tar ansvar för att det finns, och så att man också spelreglerna för det, som innebär att man måste ha rätt att gå ifrån och att man har betalat utbildning. Så vi vill alltså ha en statlig styrning av allt. Det är jag. Jag har i andra sammanhang pratat mig oerhört varm för att man ska ha rätten till en individuell kompetensutveckling. Den gäller och den tycker jag att där har arbetsgivaren ett enormt ansvar. Jag är jättebekymrad över att det faktiskt inte fungerar idag och att många arbetsgivare inte släpper iväg. Och gör man det så kommer man tillbaka och får ibland inte de arbetsuppgifterna man skulle ha och definitivt inte den lönen som det borde innebära att man har investerat i vidareutbildning. Så att jag tycker att det här duger inte här idag.